Andreas Hildingsson, vd på Swedwheel i Hyllestorp, som finns med på Elmia Subcontractor. Vad vill ni få ut av mässan? Först och främst har vi varit med på den här mässan sen hur lång tid tillbaka som helst. Så att vi ser att det var en plikt som den enda svenska hjultillverkaren, så är det viktigt att vara här. Men framförallt jättemycket kundvård. Vi har extremt mycket kunder i Gnosjö och Jönköpingsområdet här. Men sen är det att hitta nya kunder och visa våra nyheter. Det är givetvis det primära. Och ni skulle gärna vilja ha ett utbyte med Jönköping University. På vilket sätt skulle det vara viktigt för er? Absolut, det är ju framtiden. Både som arbetare och kunder. Och få in vårt varumärke där och få ett samarbete skulle vi tycka var jätteintressant. Vi jobbar ju med väldigt traditionella produkter som hjul, men först nu kan man säga att det börjar bli väldigt intressant att prata om intelligenta hjul. Vår inriktning är mot materialhantering, och där ser man ju att det går extremt fort nu när man pratar om AGV, alltså självgående truckar och allt det här. Och då är det helt andra krav och utmaningar inom våra bransch, våra produkter. Och där är det rätt kul att jobba kanske med framtidens användare och framtidens tänk. Men även media, hemsida är ju mycket, mycket viktigare idag än man var för något år sedan. Så allt digitalt, sociala medier, synas på rätt sätt, inte bara synas utan på det sättet som attraherar, det är viktigt. Och studenter då från Jönköping University, vilka studenter är det främst som ni skulle vara intresserade av? Ja, teknik, media är ju det som kanske är mest intressant. Men även logistik är ju också intressant, det handlar mycket om idag. Tack så mycket. Tackar.